du en gång, så att jag rör vid verklighet, det ond som gott, och låt mig vara stilla och börda vad jag ser, så detta får bli detta och inget mer. Om av det långa livet en enda dag sökte jag det vackraste som jordlivet har. Det vackraste på jorden är bara redlighet.